Fortfarande 20 sekunder kvar. Hjärtligt välkomna allesammans och härmed förklarar jag att Majs fullmäktige är öppnat. Och vi ska ha upprop. Lars Pettersson. Ja. Agne Åhlund. Ja. Jan Wettmark. Ja. Mona Smedman. Ja. Margareta Assevall. Kenneth Johannesson. Irene Söderström. Ja. Varsågod att ta Margaretas plats här framme. Christer Bylund. Ja. Lars-Ove Jansson. Ja. Gösta Fru. Ja. Marie-Louise Johansson. Hans Forsell. Ja. Varsågod ta Marie-Louise plats. Kristina Wallin Olsson. Ja. Kari Back. Ja. Nils Gunnar Andersson. Ja. Per-Olof Wallander. Ja. Sara Andersson. Ja. Elisabeth Hjalmarsson. Ja. Peter Juhense. Ja. Kenneth Bålund. Ja. Eva Svensson. Ja. Anders Söderström. Ja. Jan Lindblad. Ja. Lisbeth Öjstrand. Har vi Goro Johansson här? Varsågod ta Lisbeths plats. Camilla Gustafsson. Ja. Inger Järpe. Ja. Tommy Karlsson. Har vi Claes Axelsson? Ja. Varsågod ta Tommys plats. Christian Berginge. Har vi Margareta från Vackenfält? Ja. Varsågod ta Christians plats. Maj-Britt Bruse. Ja. Carina Lönström. Ja. Håkan Gilsand. Ja. Ragnar Mänsner. Per Larsson. Ja. Varsågod. Ragnars plats. Kerstin Svensson. Ja. Vladimir Stachow. Ja. Ingela Jonsson. Ja. Lena Kandgård. Ja. Jan Karlsson. Ja. Börje Wahlund. Ja. Leif Åhlin. Ja. Peter Söderström. Ja. Kurt Edenholm. Har vi Carl Westlund här? Nej. Ingen ersättare för Kurt Edenholm. Emil Savelkos. Harry Eklöv. Ja. Varsågod. Emily Asplund. Ja. Gert Reimel. Ja. Robert Aronius. Ja. Jonas Ås. Ja. Jan Westergren. Ja. Linda Hjalmarsson Fjällstad. Ja. Henrik Axelsson. Stefan Åström. Maria Rönnehäll. Ja. Varsågod på Henriks plats. Thomas Broström. Ja. Och Sten Fransson. Ja. Och med det så har vi då 47 röstberättigade fullmäktige ledamöter här idag. Och då ska jag be om förslag på justerare. Föreslagna är Peter Johans just Kerstin Svensson. Kan vi välja de två justerare för dagens protokoll? Ja, så gör vi. Och då går vi in på allmänhetens frågestund och där har vi en fråga att föranmäld och Leif Björnod. Varsågod Leif och kom fram. Herr ordförande, övriga kommunfullmäktige. Min fråga har jag ställt till, jag vet inte om jag har formulerat mig rätt, du får rätta mig där Sten. Jag har ställt det till kommunfullmäktige och också till Claes Pettersson som huvudansvarig för detta. Men jag hoppas att alla blir engagerade i den här frågan. Ja, vänta lite grann, för jag har lärt att jag... Man ställer en enkel fråga till en person och så du och han... Som det som är. Ja. Ja, men att du kan... Förstår du inte svaret så kan du begära en förtydligande, men det är inget debattforum utan... Nej, det förstår jag. Svar. Det förstår jag. Ja. Det vet jag. Ja, men jag bara klargör för alla andra också. Ja. Sen Arvika kommunfullmäktige beslutat att klassificera om hamnen har Sjöfartsverket signalerat att Säffleslust inte längre ska skötas av Sjöfartsverket. Utan man överlåter till kommunerna som berörs av den gamla sjöleden att ombesörja sluts- och sjöledsmärkning. Båtklubbarna runt Lafsjorden, Arvika motorbåtsklubb,
som jag representerar, Arvika segelsällskap, Klässbo, Bergsviken, Survik, känner en oro inför framtiden. Den här oron delas av båtklubbarna i Säffle, Harefjorden med mera, som har tillskrivit Sjöfartsverket ganska nyligt. Min fråga konkret blir, på vilket sätt kommer Arvika kommun agera för att bevara möjligheten till att det även i fortsättning kan upprätthållas ett aktivt båtliv i Arvika, Glafsfjorden och anslutande vattenleder? Kommer Arvika vara med och dela på kostnaderna för drift och underhåll utav slussen och sjöledsprickningen? Genom att sjöleden hålls öppen så förhindras ju igenväxning och igenslamning, något som annars kan utgöra ett stort hot om översvämningar, och vi riskerar att hamna i samma situation som Hedebyborna med årensning som resultat och vem som ska vara första man på flotten och stå för förtäringar. Det var min fråga. Tack. Mycket Leif, Claes Pettersson, varsågod. På den sista frågan kan jag komma med förslag. Men det tänker jag inte göra, utan det här är en verkligen lång historia som vi håller på med. Första gången tror jag då det jag kom in i det här ordentligt, det är som med Sjöfartsverket. Då gick jag Halva Petersson och Rolf Gustav, som är flera var med, som nu inte är med i organisationen. Så det var olika svar i diskussionen. Det är besvärande. Sjöfartsverket hävdar ju att det är sjöleden som öppen sjöled, att den ska tas bort, för man har pengar. Sjöfartsverket finansieras ju via avgift i huvudsak, säger de. Och de här avgifterna, de är ju för att klara handelssjöfarten. Det innebär att man har inga pengar i Sjöfartsverket för att kunna jobba med det här typen av led. Det är den argumentation Sjöfartsverket har. Vi har använt annan argumentation. Vi har haft rätt mycket diskussion om både leden, men vi också haft med dämmet i Säffle. Att det skulle byggas ut, det skulle kunna släppa igenom mer vatten och annat. Och detta har ju varit diskussioner som har gått fram och tillbaka. Alltifrån, och det har varit Säffle i huvudsak som har faktiskt varit de som har förhandlat direkt i Säffle som anläggningarna finns, de Sjöfartsverkets anläggningar. De övriga delarna, de finns ju i, vi har inga anläggningar i Arvika, utan vi har ju endast leden så att säga som kommer till oss. Men det här har gjort att det har varit segdragande förhandlingar. Det har varit diskussioner som med en hög röstnivå från bägge parter. Det har inte i alla delar varit ett bra samtal. Och jag hoppas att vi ska komma överens. Och det är ju Säffle som sköter förhandlingar mot Sjöfartsverket. Vi ställer upp i mån av att de vill att vi ska vara med och liknande. Men jag har ju också under det här sagt så att i Arvika har vi sagt så att detta är otroligt viktigt för oss. Med de synpunkter som du säger på ett aktivt båtliv och annat. Och det är ju en väldigt, väldigt viktig del för helheten. Så dina synpunkter på varför vi ska vara med är vi helt överens om. Och det innebär ju också att sjöbrytning och lite utav det måste vi ta på oss ifall vi kommer till skott. Eller måste vi ta över det jobbet. Så kan vi bara hitta en att Säffle kommer fram till ett beslut tillsammans med Sjöfartsverket om anläggningar och annat. Så har vi sagt i det här sammanhanget. Jan-Åke Hermansson har ett uppdrag, och då tillsammans med förvaltningschefen i Säffle, Sven Jutzell, hitta en lösning hur vi ska organisera detta. Sen innebär det med stor sannolikhet också att vi får kostnader på oss i det här delen. Men exakt vad det är, de här blir jag inte fram i. Men här, den jäkla det är en segsliten diskussion som vi får se om det finns någon ände på, men det handlar både om båtlivet, och det handlar även om utsläppet av vatten i det här systemet. Det handlar om bägge delarna, och det gäller att få en helhetslösning. Tack.
Jag hoppas vi att vi ska kunna komma fram till. Vi har dessutom har vi varit ute på departementet vid flera tillfällen fått frukost om det hela också. När det gäller anläggningar. Det är en rätt stor investering för att kunna få allting till stånd. Men än en gång, kan vi bara komma fram till målsnöret så ska vi jobba tillsammans se till att det är väldigt vårt liv. Men vår förhandlingen, det är den kommer fram till mål, det vågar inte ge ett besked idag. Ja, klart. Jag tackar för svaret. Fast jag skulle vilja ha svar på ytterligare en fråga som jag har ställt i pappret som jag inte tyckte du svarade på tillräckligt. Angående sjöplikten fick jag ett klart besked. Det tyckte jag var jättebra. Och insikten om att vi har andel i det hela. Men frågan är underhållet av slussen. För vad jag förstår så kommer det att bli kosta en del reparationskostnader och sådana saker. I Arvika kommun och vara med och dela på dem också. Och sjöplikten, sjölighetsplikten, den är ju inte så enkel, för det är ju varje år så ska det ut en båt och syna av att prickarna ligger på rätt plats. Och jag har ju sett att i hamnen så seglar prickarna omkring lite dit. Och angående vem som ska vara första man på flotten så har jag också ett förslag. Tack så mycket, varsågod Claes. Vem vet, vi kanske kan enas. Givetvis det vi tittar på det är att vi har en rätt mycket förhandlingar med Sjöfartsverket. Det vi kanske framförallt sett för att hävda slussen. Det finns vissa delar, inte bara slussanläggningen. Det är också farleden in i slussen, farleden ur slussen som faktiskt har fått vissa skador i samband med de översvämningar vi har haft i Arvika. Den är ju inte byggd för att ha rinnande vatten. Så att det är därför vi också pratar om dammet och kunna få in dammet i det hela. Och vi har förhandlat rätt långt i de här delarna. Men sen på sista råden så är det ju så, det gäller drift och anläggningen. Där sitter vi i ett gemensamt arbete. Vi har pratat alltid från ett gemensamt bolag till att var en av sin organisation vill fördela kostnader. Vi har inte fattat något beslut om gemensam organisation. Det var mer en diskussion som då Jan-Åke och Sven har haft i och det tittar på lite olika lösningar, men och då kan den tänka sig olika lösningar. Det kan ju vara allt från att vi har ett gemensamt bolag för den här sjöleden. Det kan vara en ideell förening, det kan vara stiftelseformer, det kan väl inte vara lite aktuellt, men det är lite mer att hitta en optimal organisation som har varit den vi tittar på. Så vi har nog aldrig varit oense med Säffle om den typen av verksamhet. Det är mer den diskussion som är har Sjöfartsverkets ansvar och det kommunala ansvaret. För det vi har sagt, det har varit rätt mycket diskussioner om att slussen skulle göras möjlig för att kunna släppa igenom mer vatten, snabbare vatten, öka den. Det är de frågor också som har varit med i den här frågan. Så det är bara sjöfart, det är även det här med avleda vatten snabbt. För det ingår att gå in och titta på den utredning som ligger, som vi har gjort nu angående sjöfart. Tänker det en hel del just att vi ska kunna öka genomsläppet av vatten helt särskilt ut mot Vänern. Tänker det den delen för att kunna om möjligt minimera skador i samband med högvattenståndet i Gratsch. Bägge delar med att vi ska jobba tillsammans, det har vi varit överens om exakt hur det är det. Tack så mycket Claes. Då kan vi då lägga den här frågan och svara på handlingarna. Ja. Då går vi över till rapport för våra vänner i framtidsgrupperna. Hur blir vi friskare? Och detta svar ska då Lars-Ove Jansson och Nils-Gunnar Andersson först lämna. Sen kommer de att komplettera med andra personer som har ingått i framtidsgrupperna. Och sen sist kommer vi ta ett ordet där fritt om det finns folk som vill lägga olika synpunkter. Varsågod. Ja, ordförande. Ja, det var ju en enkel och väldigt smal fråga vi fick i framtidsgrupperna. Hur blir vi friskare? Jag tänker inte ens försöka att påstå att jag ska ge något svar på den. Däremot så skulle jag vilja säga att med så stor, så bred som denna fråga är så kan vi ju inte heller säga att vi har en fullständig, fullödig rapport till er i fullmäktige. Med den tid vi har på oss så känner jag att vi har åtminstone nuddat det ämnet.
Vi har besökt organisationer, vi har besökt näringsidkare inom området i så stor utsträckning som vi har hunnit med. Man kan säga att god hälsa, det är egentligen någonting som är upplevt och är unikt för personen i sig. Det är inte synonymt med att vara frisk. Till exempel så lär sig en person som har kronisk smärta, kronisk värk, lär sig att leva med det och vet hur det känns och upplever egentligen att han har en ganska god hälsa. Trots vad doktorer och andra säger att han är sjuk, så tycker jag att han är ganska så frisk. Många har pratat om kost och motion. Men nästan lika många har pratat om möjligheter till rekreation och avkoppling, som minst lika viktig för att själen också ska må bra. Och ett bekymmer som många ser är i våra moderna arbeten. Vi sätter allt mer still. Jag brukar dra en parallell till min farfar, födde 1903, och sedan rätt många år har han lämnat jordelivet. Men om jag hade sagt åt honom att i grannvägga här inne på hälsokompaniet så kommer folk och springer flera dagar i veckan och gladligen betalar många hundralappar i månaden för att få träna, då hade han skrattat jädrigt rått och sagt att du är dum eller tränare ger dig jobbet. Så. Nu ska ni skunna mer få prata om vad vi egentligen har gjort. Så. Nu har jag lämnat svaret på hur vi blir friskare än något. Ja, då är vi spända på att höra hur vägen dit är. Ja, alltså nej, jag bara vad vi har jobbat med, och vi har jobbat med de metoder som vi har jobbat med tidigare. Vi träffade medborgare som var ute på stan på Jössefröjdan. Vi brukar försöka ta vara på de tillfällena. Vi har precis som Lars-Ove berättar besökt olika verksamheter. Vi brukar förlägga våra möten till, ja, till företag och föreningar och så vidare. Och så får vi en föredragning och sen har vi vårt planeringsmöte på det stället, så vi slår två ryggar i en smäll, och det har fungerat väldigt bra, och vi uppfattar nog att vi är väldigt positivt mottagna. Jag räknar upp det här när jag läste, men lite bred i det. Elevhälsan, Sätt sig fitness, som är ett gym eller en personlig tränare som har byggt ett gym. Det finns ju flera sådana i Arvika också. Arvikaverken, Rajens, Arvika kommun kostenheten. Vårdcentralen Verkstad, chefen där, som pekar på hur vi förändrar, hur sjukdomsmönstret förändras mot mer psykiska sjukdomar. Arvika fotboll, Arvika hockeyklubb, Arvika kommuns förebyggarenhet, Arvika kommuns jobbcentrum, Universe Imagine, Marcus Rudin och Stefan Olsson, två killar som har startat ett företag som handlar om personlig växt och ledarutveckling och så vidare. Som var framgångsrika, jobbar över hela Sverige minst, jag kanske jobbar lite mer utan, jag vet inte. Och så har vi projektet Miriam, som är ett kvinnoprojekt då, som drivs av Svenska kyrkan i samarbete med kommun, landsting och så vidare. Så just de där mötena med människor i verksamheten är väldigt positiva, givande och uppskattade. Och så har vi jobbat nu också. Vi har haft ett offentligt möte med en föreläsare och en diskussion efter det. Och så har vi besökt olika verksamheter. Det som möjligtvis var nytt i det var att vi var deltagande observatörer. Vi skulle vara med i verksamheterna, spela bord, spela kort, dansa, cykla och så vidare. Tyvärr så blev det här lite rumphugget. Det blev inte så mycket som jag hade planerat, för att den här spaningen blev avbruten så här. Vi fick ju chansen att jobba med hamnområdet. Då gjorde vi en parentes, jobba med hamnområdet, och så kommer vi tillbaka nu då, och då blev väl tiden lite kort här, så att det var de observationer eller den verksamheten som jag hade hoppats mest på, men det kanske inte blev så mycket av det som jag hade hoppats, men att vi skulle alltså vara med i verksamheten, inte bara gå och titta på dem utan aktivt delta, men det finns några sådana observationer här också. Vi hade tre ord här, och det var motion, mat och meningsfullhet. Och det har väl sysslat, det var väl mycket motion. Det kanske inte blev lika mycket mat. Jag har väl kanske inte jobbat så mycket med.
meningsfullhet blev det, men jag tycker också man kan vara med medmänniskor här. För att vi upptäcker ju att mycket av de här aktiviteterna man har handlar också om gemenskap. Man träffs alltså, så det har ju den dimensionen kanske ibland viktigare än själva aktiviteten, att man träffs. Så om man nu ska ha den kan man vara medmänniska. Men meningsfullheten är faktiskt också värt att trycka på, för att det kan man konstatera i undersökningar. Alltså en ort med rikt föreningsliv, där har man mycket bättre både fysisk och psykisk hälsa än i andra samhällen. Så det är en väldig tillgång. Så det här att vi stannar hemma, tittar på tvn mindre, vi sitter fast i vårt dataspel och så vidare, det gör även vi vuxna. Och inte gå på föreningsmötena, det är lite oroväckande, precis som Lars-Ove var inne på. Vi är stillasittande, vi sitter kvar i våra datorer och andra verksamheter. Det är faktiskt ett hot mot vår allmänna välstånd här, inte välstånd utan välbefinnande i vår kommun. En sak till jag tog upp, nämligen föreläsaren pekade ju på kommunen som har ansvar för samhällsplanering. Man kan ju planera ett samhälle så det blir positivt så att säga ur den här aktivitetssynpunkten. Och det är viktigt att man hela tiden tänker på det när man bygger sitt samhälle. Ett litet medskick. Och vi kommer ihåg hamnområdet och tänker på våra ungdomar. Vad hade de för förslag? Jo, en stor aktivitetspark ute på hamnområdet. Kanske är framtiden. Den kan man också nå via tåg för de som bor längre bort. De behöver ju inte åka cykel hit från Karlstad eller annans rum. Men det kanske är en framtid för Arvika. Tack. Tack så mycket. Då har vi hört våra två ordförande för framtidsgrupperna. Och nu ska vi göra folk ifrån framtidsgrupperna i övrigt som vill fälla lite synpunkter. Vem vill vara först? Carina? Carina Bönström, varsågod. Tack, ordförande. Som då tillhör tillväxt och kompetens. Ja, det är en massa saker som vi har pysslat med som ni hör, och det är ett väldigt rikt område, ett stort område, och det ligger mig och säkert alla er också väldigt närma hjärtat att vi bor bra och har en bra hälsa, alla medborgare i Arvika kommun. Men det som jag har tagit till mig lite extra, det är barn och ungdomar. Och där har vi då fått lyssna till friskvården i Värmland bland annat, även Barbro Wilén som då är ansvarig skolsjuksköterska i Arvika kommun. Där har de då tittat på eleverna ifrån förskolan och ända upp till gymnasiet. Olika frågor som de har fått. Och det vi kan se, som vi har konstaterat i våra grupper, är att vi har en jättestor utmaning i bland annat övervikt. Där ligger då Arvika högst i Värmland. Bland 13-åringar. Vi har tittat på 6, 10 och 13-åringar. Och där har vi alltså störst övervikt bland 13-åringar. Och då kan man genast tänka och fråga sig, vad är det som händer när de blir 13 år då? Vad stoppar den här spontanidrotten? Vad missar vi där så att säga? Vad kan vi gå in och göra för att få det här spontant så att säga? Vi ser, och det skrattar vi lite åt, men det är faktiskt så att flickorna där runt 13 år, istället för att spela fotboll så står de och hänger runt planen och tittar på killarna som spelar fotboll med 13 år. Och vad kan vi göra där? Så är det då. Så det här är inga jätteroliga siffror tycker jag då, men vi har alltså 13-åringar högst när det gäller övervikt, men där ligger Grums väldigt högt när det gäller 10-åringar och 6-åringar, varför vet jag inte, men det gäller alltså övervikt. Sen har vi rökvanor, och nu pratar jag bara 13-åringar. Där är det då 16% i Arvika som har prövat att röka, men övriga Värmland är 9%. Snusvanor, där är det 11% i Arvika mot 6% i övriga Värmland. Alkoholvanor, där är det 21% som har prövat alkohol mot 13% övriga Värmland. Och slutligen då, så har de faktiskt fått en fråga på provat narkotika. Och där är det hela 4% som har provat narkotika i årskurs 7
mot 1% i övriga Värmland. Och det är också ganska alarmerande tycker jag, för i min värld alltså, så ska inte en 13-åring ens tala om narkotika. Så att, ja, som sagt, jag ber er att tänka över och fundera lite om hur vi arbetar vidare med just de här frågorna med ungdomar och hur vi kommer till ett bättre hälsotillstånd. Tack! Tack så mycket. Det var nästa som vill ha flera ordet. Ingen mer? Då får vi släppa vi ordet fritt för alla då. Som vill komma fram och ha en synpunkt på det här med hälsan. Den har nyttigare som vill ha det. Nej. Väldigt, väldigt nöjda med det som jag sa. Jag kan bara påpeka för att promenaden ifrån stolen och dit upp just det gör det ganska gott tror jag. Så är det någon som känner att börja få igång hjärtan lite grann. Så ta en sån liten promenad. Ja, ni kan springa tillbaka där låg. Bra spritt av promenad. Varsågod, bra spritt av promenad. Jag kan ju titta på siffror på olika sätt, men vi hade en redovisning i kommunstyrelsen, eller KLU var det nog sist, vi hade ifrån föreningsservice. Då visade det sig att vi har väldigt, väldigt många barn deltar i olika aktiviteter. Det som också är lika, jag tänkte på det, ungefär så att flickorna står och hänger och tittar på pojkar, det är möjligt, men de är lika aktiva som pojkar i olika föreningsliv, så vi har väldigt lika 50-50 när de deltar. Det glädde mig faktiskt, för jag var rädd att vi hade ett sånt utbud som gjorde att det inte fanns ett utbud för tjejer. Det så är det. Men det är ju ingen som är så bra, utan det är viktigt att vi tar oss an det här och jobbar än mer för att kunna få fler aktiva ungdomar när det gäller. Men det var väldigt, väldigt bra siffror tycker jag som vi får för föreningsservice. Och där redovisas det också att vi har ingen nedgång i antalet aktiva ungdomar i föreningen, utan det har ju fortsatt ungefär lika många barn i gång som tidigare. Så det gäller att vara aktiv och jobba vidare med det här och kunna se vad vi har för kommer som gör att vi kan bli en bättre. Tack så mycket, Claes. Gösta Fredin, varsågod. Och det är ett sånt ordförande. Det är ett sånt viktigt område det här. Jag känner att det är bra ändå att man lyfter det lite grann extra. Och jag kan väl säga så här att det här hör ju till det som kan bidra till att ge ett rikt liv fullt av möjligheter. Om jag inte håller mig något som är frisk och inte jobbar på att vara aktiv, att vara i trim och sådana saker, så är det klart att jag får problem med att hänga med och att förverkliga mig själv. Och jag kan ju säga, jag har ju kommit ett stycke upp i åldern och jag är, känner mig oerhört privilegierad. Tack och lov, att jag får vara så frisk och ha möjlighet att vara med och vara rörlig och så vidare. Men det är klart att jag förstår att det har ju någon en betydelse att jag, liksom väldigt många andra genom åren, ändå har funderat lite grann i de här banorna. Så att äta något sådär vettigt och att man måste motionera rimligt. Det behöver inte vara på någon hög nivå, men det behöver ändå ske och så vidare. Och de här impulserna och beskrivningen, hur viktigt det är och siffror på att det har ger resultat och att den som gör sig är förhållandevis friskare än den som gör så och inte är aktiv. Jag tycker det kan inte nog understrykas hur viktigt det är. Så att det här är ju ett jobb, men det gäller ju att hela tiden mata på så att det är en verklighet för oss och framförallt för våra unga. För som sagt, får man kan väl slappa och strunta i både det ena och det andra något år eller två, men genom ett liv så får det ett väldigt utslag. Men jag tackar för informationen och det jobbet ni lagt ner. Jag framförallt viktigt att vi fortsätter hela tiden och matar på med såna här saker och impulser för människor att verkligen själva bidra till att hålla sig friska. Tack! Tack så mycket, Gösta. Då är det Peter Johansson från Moderaterna som begärt ordet. Varsågod, Peter. Ordförande, en
märkte jag en bra i knäna en grupp. Det gammal. Ändå så dricker de ju gott ifrån Sön till Gösta eller ifrån Universe Medley köper de sånt här betegräs och korngräs. Alla brukar titta på man är dricker några gröna sörja, men förhoppningsvis... Det har du förklaringar, ingen tar som dricker. Jag tror inte att det hjälper för knäna, man kan vara rätt med den för mig och andra. I det här dokumentet, om man tittar och läser igenom som jag har gjort, så märker man att det genomsyrer det folk har svarat på, det är att cykelvägar, cykling överhuvudtaget, inom tätort, ute i Gösterfors, runt omkring. Det är någonting som man trycker på hela tiden och det är någonting som vi måste prioritera ganska snart. Gösterfors har vi ju pratat om så jättelänge och frågan är, vi delfinansierar och är med och finansierar på Riksväg 60 hit och dit och frågan är om inte vi kanske ska gå före och börja på utbilda och ta den här cykelvägen till Gösterfors och etapper. Kanske ett föreningsliv som också vill vara med och hjälpa till på något vis. Man ser ju runt omkring när man bygger fiber så hjälper ju föreningsliv till om man har maskiner och en och andra så det kanske inte behöver bli så himla dyrt i slutändan. Någon cykling, skolhälsovården har varit inne på och det tror jag är jätteviktigt att vi inte tappar det utan våra barn och får dem till att vara aktiva inom idrottsrörelsen men även med lek och andra aktiviteter tror jag är jätteviktigt och att vi har en fungerande skolhälsovård som inte vi bantar ner den. Nils Gunnar var inne på det här med det sociala livet och föreningsverksamheten. Det är ju en sån jätteviktig punkt. Och vi märker att det är svårt för föreningar runt om att få medlemmar. Ska man ha en styrelse så får man ju gå med ljus och lykta för att få folk som vill sätta en styrelse. Och det är allvarsamt. Men det här som Nils Gunnar var inne på att de som är sedan delaktiga i den verksamheten, de har mått gott och de hinner med ända ena, ända andra. Så det är konstigt att den som är med och gör den hinner med mer på den konstigt vis. Men det är väl för att man mår så bra. Matfrågan till sist. Det genomsyrar lite grann i detta dokument om att vad vi äter och kosten och alltihop. Och jag vill inte kanske rekommendera att alla ska dricka gräs från Universal Medien som jag gör med. Men nog så viktig bit faktiskt när det gäller skolmaten och maten för de äldre och även sjukhusmaten som jag tror blir mer och mer aktuell ju längre tiden går faktiskt för oss alla. Tack. Tack ska du ha Peter. Näst på tur är Nils Gunnar Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod Nils Gunnar. Tack herr ordförande. Jag kan inte låta bli att få gå upp och dela med mig lite av min frustration. Först vill jag dela med mig av min glädje, tacksamheten att vara med i den här gruppen. Det är faktiskt väldigt stimulerande att få alla de här kontakterna, att få träffa människor och den information man får. Den hoppas jag blir till glädje för oss alla som får vara med. Och det är väldigt uppskattat när vi kommer ut. Det är ingen tvekan om att de vi besöker uppskattar att vi finns där, att vi lyssnar, att vi tar till oss information och så vidare. Vi får alltså visa politikernas intresse va? Och vi kan i viss mån också förklara då hur politik fungerar. Så att det blir en sorts undervisning i det här som är positivt till medborgarna, så uppfattar jag det. Vad är vi politiker till? Vad bestämmer vi? Vad styr vi över? Och vad är vår roll och så vidare? Sådana samtal kan vi komma in på också och det är positivt. Det är inte där min frustration ligger utan det ligger lite, men Peter sänkte den nivån lite grann för du gjorde ändå lite reflektioner. Vad betyder det här? Får det konsekvenser? Och det där min frustration är. Vad får det här för konsekvenser för oss i fullmäktige för Arvika kommun? Det känner jag, det lyckas vi inte tycker jag i den här framtidsgruppen få till aktiviteter, få till resultat. Hur tänker ni? Får det någon effekt för er här i fullmäktige att vi lämnar rapporten och får det för avtryck? Det steget i framtidsgruppen har jag brottats med mycket, jag har inte lyckats lösa det. Så är det någon som har bra idéer hur vi ska kunna, hur det också ska bli konkreta resultat av det här? Jag lovar att det kommer en motion utifrån det här från min sida. Det gör det, ett litet avtryck. Men jag skulle vilja ha mer avtryck och det tycker jag är hela fullmäktiges problem och inte bara oss och vi som sitter i framtidsgrupperna. Kan vi jobba på ytterligare något vis där det faktiskt också får direkta konsekvenser på de här rapporterna? Så
Jag skulle vilja se lite mer av direkta konsekvenser. Har ni fått del av min frustration? Varsågoda. Jag bara kommenterar direkt att jag väntar med spänning på rapporten om hur ni tror att frågan om hälsoläget ser ut om 10-15 år och vilken väg vi ska gå för att nå dit. För det är ju en framtidsgruppsdiskussion, men det är spännande att höra också vad ni har kommit fram till nu. För det ligger ju som underlag för det hela, men kom gärna med receptet tycker jag när ni har varit ute och jobbat så hårt. Då är det Peter Söderström, varsågod. Peter representerar Socialdemokraterna. Ja, ledamöter, ordförande. Jag reagerar lite grann på det här som Carina tog upp med narkotikan där, om ungdomar ser på narkotika idag. Perioder jag hade en diskussion om det här för ett tag sedan, och idén har lagt lite slumrande hos mig hur det går ner och ner i åldrarna mer och mer, och hur vi i samhället accepterar det på något konstigt vis. Vi accepterar det inte, men vi ser inte problem för det problem det är, och det måste till en förändring, en attitydsförändring rakt över hela scenariot. Jag efterlyser en kommunal satsning på ut en kampanj, använd skolor, elevhälsa, använd whatever. Vi måste ut och tala med kidsen att det här är inte rätt, det här är fel. För det går ner, när man är på 13 år och diskuterar narkotika, då är det någonting som har gått riktigt fel. Det kan vi inte stilla sittande titta på, utan det är extremt viktigt att vi gör någonting efterlyser det, att vi får ta tag i det helt enkelt. Det gäller samtliga aktörer. Vi måste visa att det får bra nu. Tack. Ska du ha Peter? Camilla Gustafsson, Centerpartiet, varsågod. Ordförande, det som jag tagit med mig, en del av det som jag tagit med mig i det här arbetet har varit att vara små medel som behövs för att göra förändring också. Vi fick ju höra på Johan där på hans föreläsning om det här med skyltar, att man lätt tar sig fram med cyklar och cykelparkering, och vi har även det här med hur tillgängligt det är för turister som kommer hit, hur lätt vet om hur man tar sig fram. Så vi lockar till det här med spontan idrotten. Så just att vi har fått tag till oss så här mycket kunskap gör nog att vi kan fatta kloka beslut som kan vara ganska enkla, men som får stor betydelse. Det är det jag tagit med. Tack! Tack ska du ha. Näst på talarlistan är Jan Wettmark, Moderaterna. Varsågod, Jan. Ordförande, jag kommer att tänka på häromdagen, så pratade jag kommer inte ihåg vilka det var riktigt, men det var föräldrar som påpekade detta, att skolungdomarna, de måste röra sig mycket, ni ska ha idrott varje dag, skolan och så vidare, och då sa jag att nu min, slutet på min lysande lärarkarriär, så var jag på dotterskolan som klasslärare, och då anammade vi någonting, det hette, ja, det är ett projekt, det var Brunnflo-projekten och sånt där. Och det gick ut på att Brunkeflo-projektet, ja. Alltså de dagar vi inte hade idrott, och på Dottvik så hade vi ett dubbelpass en dag och så en singeltimme en annan dag. Sen var det 3 dagar kvar. Då skulle vi alltså, varje dag skulle eleverna ha minst 20 minuter ut och röra sig. Och då, det var alltså ordentligt att röra sig då. Så detta hade vi på med i flera år, vet jag. De fick spela fotboll eller basket och ut och gå långa promenader längre än 20 minuter. Och det på någon tråkig timme naturligtvis. Vi tog ju, och det var meningen, vi tog av den här reguljära undervisningen. Stal ju 20 minuter de dagarna när vi har. Och det är klart, vissa lektioner såg de gärna på den här halvtimmen. Men nu påstås det, nu vet jag inte om det är sant, men jag frågade Aina, men hon visste inte. De sa, är det slut på det redan? För det var ju en fantastiskt bra, de kastade sig just ungdomarna verkligen de här 20 minuterna som oftast blev. Och då har du ju, varenda dag hade de den här rörelseförmågan. Nu är ju många som rör sig ändå naturligtvis på rastraven, för de som inte rörde sig, så var detta ett väldigt bra sätt att komma ut. Alltså. Så jag hoppas att det lever kvar, men jag vet inte.
Och jag vill inte jag frågar om, utan jag bara gör en vädjan här kanske genom massmedia att se till att man fortsätter med det. Så att de verkligen får sin dagliga promenad eller vad det kan bli någonting. Är du replik, Aina? Ja, varsågod, 2 minuter. Ja, ordförande. Om jag kommer ihåg alldeles rätt när det är många år sedan, så nu kanske gör en sån här knapp till. Men jag har för mig att vi tog ett beslut faktiskt om att det skulle vara så att eleverna skulle ut och röra på sig, precis som du säger, varje dag som man inte hade gympa. Och jag är helt säker på att vi inte tog ett beslut som har upphört detta. Tack så mycket. Har vi nästa på talarlistan är Jan Karlsson. Varsågod Jan. Jag representerar Socialdemokraterna. Ja, ordförande och övriga. Jag kom med i framtidsgruppen ganska sent nu under våren och det har varit fantastiskt intressant att möta olika människor i olika situationer. Men så började min fråga om det här med resultat och sådär. Och då kommer jag att tänka på när jag för ett antal år sedan fick förmånen att jobba med bussresor ner till Italien. Och då märkte man ju, det är ju 250 mil i princip härifrån och ner till Lipis Gulle. Alltså folk blir ganska trött och slet och ja, stela som vi klagar på här. Och vi har bara suttit knappt en timme. Och då kommer jag att tänka på att där hade vi någonting som vi kallar för mikrojumpa. Och det började jag att ha under resorna och det där jag tyckte kvinnorna var så intressant. Så de hängde på direkt. Alla man satt still och ville inte överhuvudtaget vara med. Men kvinnorna bad mig, snälla du kan du inte köra i pass. Och det kan gå på 1 minut, det beror på liksom vilken rörelse man utför. Och det skulle vi börja med här i fullmäktige, ett förslag. Vi börjar starta här och så driver vi vidare. Kostar ingenting, det är bara liksom att röra sig enkelt. Det var mitt förslag. Så mycket. Ja, då är det Gert Reimer, varsågod. Ja, Vänsterpartiet såklart. Det är så mycket om ursäkt. Det släpper jag bort det. Ja, orsaken, jag kan säga orsaken att jag hörstör, det var att vi slår, Gert skulle tvingas upp och hoppa. Jag var inte intresserad. Ja, då förstår jag det. Ordförande, den här utredningen hette ju Hur vi blir friskare. Då vill jag anknyta lite till Peter. Han pratar om, vi har fått ett nytt problem i Arvika, eller de flesta städer i den här nya drogen, heter Spice. Spice är alltså syntetdroger man köper på internet. Lagstiftningen hänger inte med, utan man byter en liten substans i den här drogen så är han laglig till lagstiftningen kommer kapp och förbjuder drogen, så byter man en substans igen. Så har vi alltså hela tiden droger man köper på internet. Och det här är alltså nere i åldrarna till 12-11-åringar använder den här drogen. Och tror att det är ofarligt, eftersom det är lagligt, man kan få det på internet, så är det alltså ofarligt. I verkligheten är det här bara de farligaste droger vi har. Ingen vet hur de här kombinationerna, de här kemiska medlen påverkar oss. Om man pratar med till exempel vår vårdcentral så får man alltså många ungdomar som har alltså stora skador av det här. Vi har en tillströmning till psykiatrin där man alltså får behandla de här som får olika psykoser genom att man tar in de här drogerna. Man kan ta dem i pillerform och det underligaste är att man saluför de här i väldigt fina förpackningar som ser ut som ett här en produkt från apoteket. Och de här kan komma vad som helst. Från jag hade en ungdom som fick ett paket ifrån Sierra Leone. Det är väldigt konstigt att man köper piller från Sierra Leone, men han tyckte att det är någon sån här naturdrog. Det här är alltså ett jätteproblem och det tycker jag är någonting som skolan bör informera om. Hur farligt de här drogerna är. Jag har tagit upp frågan på landstingsnivå också. Man ska också trött att börja informera, för att det här är alltså en tickande bomb bland våra ungdomar. Och därför är det väldigt viktigt att vi i kommunen gör någonting så fort som möjligt om vi ska behålla våra ungdomar friska. Tack. Tack så mycket, Gert. Lars Pettersson, varsågod. Ja,
jag kan, vi måste givetvis jobba med det här med vår egen verksamhet, se till att de stimuleras i skolan etc. Men ändå den största problematiken, det är faktiskt hur fungerar man i hemmiljö? Inte så, ändå det är viktigt hur vi är, att skapa attityder och förändringar i det här, det är som en stor del. För att de flesta ungdomar rör sig och har en bra kropp och fungerar. Det är de som har lite jobbigt, det är de vi kanske måste fundera på hur kan vi förändra hemmiljön. Vi gör ju den här satsningen, vi satsar på ett friskare Arvika, du försöker gå in med det vi har då, stimulansbidrag till både föreningar och enskild och övriga hur vi ska kunna jobba med det. Det är kanske en sån där satsning vi måste göra mer så vi får en hel resa. Och det, vi jobbar ju i kommunen som arbetsgivare, försöker vi stimulera de anställda genom att nu är det en stegtävling eller vad kallas det. Och där vi försöker stimulera de enskilda att vara ute och röra sig på olika sätt. Och det här hela tiden det här samhället som vi måste försöka förändra det. För det är inte speciellt roligt att se att fotbollsplaner är tomma och ingen är där att sparka boll och liknande. Det är kanske det här att försöka stimulera spontanidrott och annat. När det gäller cyklar som du var inne på här, Peter, så det finns med nu i den satsningen vi gör en ny regionalplan. Ska avsättas ytterligare medel till cyklar och cykelleder och annat. Och jag vill också, då, det är ju rätt viktigt att vi stimulerar också investeringar i våra cykelleder och annat. Om det är Göteborg eller något annat som först i kö, det får vi väl diskutera, men vi har nog en och annan kronor ska satsa lokalt också på cykelvägar. Så det är en viktig fråga för igång folk på olika sätt. Men en bred attitydförändring åt det hållet, det tror jag är rätt viktigt. Det får väl hjälpas om man jobbar. Tack så mycket, Claes. Camilla Gustafsson, varsågod. Camilla, centerpartist. Ordförande, det var en kommentar till Jan där som jag vet att några skolor jobbar med i alla fall, sån här rörelserast, att man försöker aktivera barn och unga på rasterna, för det blir ju lätt att de blir stående och sådär, men att vuxna är med ute och kör olika aktiviteter och att man uppmanar till lek och rörelse på raster också. Tack! Tack så mycket! Talarlistan är tom. Ja, varsågod Kristina. Kristina representerar Vänsterpartiet. Ordförande. Vi pratar om ungdomar och unga och olika problem. Och det var ju 4% som hade provat narkotika och 21% alkohol. Och övervikt bland annat. Vi i Vänstern hade ett förslag att vi skulle skicka barnen på samtläger. Och nu vore det väl väldigt lägligt om det skulle vara obligatoriskt samtläger för barnen. Med uppföljning kanske efter ett par år, och vi har ju sett att det har ett fantastiskt bra resultat. Så det är mitt förslag för ett bättre start på en bättre folkhälsa i Arvika. Tack! Tack ska du ha. Talarlistan är återigen tom. Har ni pratat nog, kan vi konstatera att överläggningen är avslutad. Det är så har gjort. Men där kan vi då bara framföra vårt tack till de framtidsgrupper som har jobbat med det och satt igång en bra diskussion under ett möte, tycker jag. Snart kan man få några riktigt besvärligt uppdrag igen. Då går vi över till frågan om interpellationsdebatt. Och idag har vi inte några interpellationer färdiga, så att den frågan utgår för dagen. Då går vi över till frågor ifrån fullmäktige. Och där har vi först Peter Söderström som har en fråga han vill ställa. Varsågod Peter. Peter representerar Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter. Först vill jag bara bubba upp plus för de som har gjort den här. Jag läste denna och var riktigt bra. Bra jobbat, måste jag säga. Sen har jag en annan fråga. Jag skulle egentligen ha gått förra perioden i uppdelningen när vi pratade om hur det blir friskare, men då har vi inte fått en svar, för jag har väl inget bättre bort nu, men kanske få ett svar från kommunledningen.
person får att peka ut Klaske, eftersom den skulle vara lämplig. Nej, för att du ingår själv i kommundelningen. Ja, jag kan ju svara ut för sig. Ja, mer spänst om den annan. Nej, det handlar ju om det här med unga och idrott. Länken som var förut, det är... Ser vi på fotbollsplanerna runt omkring kommunen så nej, det är katastrof att se alla fotbollsplaner. Det går inte att träna på dem och mest utsatta är Viksområdet naturligtvis. Så det har varit träningsstopp där nere nu sista veckan. Det har varit initierat och sett på gräsytor där det går inte att gå på dem. Förbjudet att beträda och ja, lågt räknat så är det väl 200 barn per kväll som inte får träna fotboll. Bara där. Och jag undrar om kommunledningen har någon strategi för att råda bot på den här problematiken som uppenbarligen är just nu. Det är viktigt att ta tillvara på det här med ungdomar och spontan idrott. Tack för ordet. Tack så mycket. Lars Pettersson, varsågod. Jag kan säga att det finns fotbollsplan, det kan sparka boll på. Jag åkade förbi prästläggen idag och var alldeles fullt med 100 sparka boll där nere. Jag var ute och klarade av att det finns olika områden. Men sen finns det där vi har problem. Riksområdet, framförallt det som vi kallar Blåsunda. Vi kan kalla det område. Det har vi fått en rapport i senast idag från annan sida att det har varit väldigt, väldigt blött och liknande. Och där har vi har lite pengar i budget. Och det kommer till att lägga pengar på områden för att kunna göra vissa dräneringsdelar. Hoppas att det kan räcka till, men det är som sagt om det är inte helt bra. Sen har vi har idag haft en diskussion om vi håller på och för färdigställd budget och det är också en ambition här att kunna få med exempelvis en konstgräsplan på Viksområdet. Det är också en sån ambition jag har, men det är inte fram i målsnöten. Det får vi se om det räcker på sista rad, men en sån ambition vill jag påstå att det finns i budgetberedningen. Mycket. Kan vi lägga frågan och svaret till handlingarna? Ja. Nästa fråga har vi från Christer Bylund som vill ställa en fråga omkring Arvika Näringslivscenter och Strandhallen. Varsågod Christer. Ordförande. Ja, det är en enkel fråga, fast kanske inte så enkel för alla, men frågan är ju egentligen att Stranden har ett väldigt högt bidrag idag som då är uträknat en viss normer från Strandhallens kommitté 2006-2005. Och man kan ju fråga sig att om det verkligen är berättigat med ett sånt högt bidrag och nu när det här går ut, avtal går ut, om man då kan eller hand om de här pengarna, för det är inte realistiskt att ha ett sådant bidrag på den investeringen som gjordes. Man räknar med ungefär 10% på investeringen som driftskostnad. Och det är den frågan jag ställer egentligen, och om man kan då ja, eventuellt tidigarelägga här och styra om pengar som man kan tidigarelägga konstgräsplan eller eventuellt andra spontan idrottsplatser. Och du riktade din fråga till... Jag riktade till Claes. Tack så mycket. Claes Pettersson, varsågod. Ja, det här ser ju ut, den frågan ser ut som att det är en väldigt över för hög kostnad. När vi gjorde den här byggnaden här hallen, då är det ju framförallt, det är den som finns inne i huset här. Det är ju, dels ingår det i 6 miljoner för att bygga själva. Handlar på det så finns det också en kostnad för bjälklock, så kostnaden är något högre. Exakt kommer inte jag ihåg för det jag fick frågan nu så jag inte tog fram de delarna. Men när vi gjorde den här kalkylen, då gjordes det som så att i princip så har en uppbyggd på att den här avtalstiden då ska bli ett nollsummespel. Och det får vi väl hoppas att man räknade rätt på. Det innebär att det är lite för låg kostnadstäckning i början, lite högre kostnadstäckning i slutet. Och det är ju dels är det kapitalkostnad, det är ju reinvesteringar, det är värmebelägg, en sån här kalkyl. Så det här bygger på ett nollsummespel. Jag förutsätter att jag inte sån kontrollräkning, men jag förutsätter att det är en korrekt beräkning. Och sen är det ju givetvis som så att det här anläggningen
ska inte ha alltså, någonting annat. Beslut verkar finnas här i den här styrelsen här på ANC eller i kommunen, utan det är klart att något som är spel, det beslutet finns och jag förutsätter att det är det som gäller. Tack så mycket. Har du någon fråga eller förstod du inte svaret? Det är ingenting som, vi har ju också en annan del i den här frågan egentligen, och det är ju liksom, vi har ju fler lokaler och det kan ju en fråga sätta också av parkhallen, men i det här fallet så kan man fundera på momsen, hur den ligger kvar, för det är ingen av de här verksamheterna som är momsberättigad idag, varken för friskvård och hälsa och idrott, det är ju ingen, men det kan ju vara så att man får behålla momsen idag, jag vet inte. Så har man ytterligare 281 000 som bidrar till det, men det kan vara åt på. Du använder ordet bidrag, jag tror att det är en hyra man betalar, ja, hyra. Ifall att du inte vet om det. Nej, men hyra. Mm. Ja, varsågod Claes. Jag måste säga så, tonen kan jag alltid börja diskutera ni har, men den bygger på ett nollsummespel här. Och det är ju det vi ska göra, vi ska inte ha någon vinst på det här delen. Det ska vara ett nollsummespel. Det gäller moms, det är ju beroende på hyresdelen och liknande. Den lyfts av sin mera, så att det är ingen del utan. Det här bygger på att den här hallen, när vi gjorde den, då ska vi bekosta den kostade, punkt, slut. Och det ska inte vara till vinst för den ena eller andra, utan det är självkostnadsprincipen som gäller. Skulle det varit någonting annat, då är det felaktigt. Men det absolut finns det i styrelsen på ANC och det finns i styrelsen på kommunen. Det är så det faktiskt var. Och tror du inte på att det är på detta sätt, då tycker jag att du ska ta kontakt med dina revisorer och annat. För då har de någonting att titta över om det skulle vara på ett annorlunda sätt. Så, nöjd. Har du ytterligare frågor? Har du den på en gång? Ja, om det går bra. Ja, det går bra. Det var ändå du på tur nu som håller då. Ordförande igen. Jag ställde en fråga till Aina Vården här på marsmötet om det här med matematiklyftet. Och jag ställde frågan till dig då, Sten. Jag fick ju ett svar som jag får personligen hem. Till mig, och då är tanken att man kan läsa upp svar i fullmäktige, eller ska man vidarebefordra svaret till de som har ställt frågan ytterligare, vidarebefordra den frågan vidare, eller kan man läsa upp svaret här på nästa fullmäktige? Nej, så här är det med enkel fråga. Det betyder att en enkel fråga ska kunna besvaras med den kunskap som personen har att göra. Om du vill att ha ett fylligare svar, då ser du till att personen har materialet i god tid så man kan ta reda på det. Annars är det egentligen så att om man sen säger att jag kan inte svara mer, men jag kommer hem till dig, kommer till dig personligen med kompletering, då är det personligt meddelande. Frågor och svar är inte någonting som är utredningsmässigt. Då tar vi på interpellationer, utan frågor och svar ska ges så gott de kan utifrån den kunskap är. Så att har du någon som har ställt, du har ställt frågan åt, då är det lämpligt att du lämnar det pappret till den personen. Ja, tack för det. Men så fungerar det. Ja. Och så då har vi Ingela Jonsson, varsågod Ingela. Ingela representerar Centerpartiet. Ordförande. Jag fick till mig problem här om veckan och jag tänkte beskriva lite bakgrund, men det handlar om bostadskön för vilka fastigheter. Det var en kvinna i 45-årsåldern. Är det personärende som du vill återdela? Nej, det är inte personärende, men för att förstå vad problemet kan ligga i så tänkte jag bara ta en beskrivning. Men du började som en beskrivning av en person? Ja, för att få underlaget till frågan. Du kan inte ge det som en avidentifierad. Den är avidentifierad, ja. Så i stort. Ja, om du anser det så får vi pröva det, men kör på. Ja. Annars får du bli ner dig. Ja. jag tänkte säga att det handlar om en kvinna som är 45 år och som har MS. Ja, och då har vi en ganska tydlig beskrivning på en person i Arvika. Då. Ja. Ja, det, i alla fall. Men ta frågan. Ja, och hon vill byta bostad, barnen är på väg ut och lite om. Och så vi ser hon liksom framtiden an. Klarar sig rätt bra idag, men med den diagnosen så förväntar hon sig någonting annat. Och står i kö och hon letar efter en lägenhet som ändå hon vill bo kvar i framtiden.
Men du har hon hört det här med att tre, man kan säga nej tre gånger och sen så får man ställa sig på kön på nytt. Men med hennes speciella behov då, kanske och så kan det inte vara så lätt att tacka ja till alla erbjudanden hon får, för att det kommer inte passa henne i framtiden. Så jag undrar liksom bara nu, hur förhåller det sig egentligen? Ja, hur är det runt det här? Finns det så att man kan gå runt det här med tredje? Eller finns det här med tredje avfattning överhuvudtaget? Jag vill liksom bara ha klarhet. Och jag kan gärna ta svar i efterhand om jag inte kan få allt upp nu. Ja. Claes återkommer till dig med ett mer konkret svar då. Ja, okej. Okay. Jättebra. Varsågod. Sara Andersson, Miljöpartiet. Det var mer en undran jag hade. Jag var ute på hemsidan. Och så står det turist i Arvika, tryckte jag där. Och sen tryckte jag cykelväg. Jag undrar vad det är. Och så kommer man in på en sida och står det picknicktur, mountainbike, räkcykel. Och så var det en bild på två flickor på en grusväg. Och sen jag tryckte på picknicktur, då skulle man cykla 175 man ut till Klässbo. Och här pratar vi om att göra säker cykelväg ut med Jösfors. Vägen är 20 cm ut till Klässbo och de kör inte i 80 som man ska. Det är många lastbilar, långtradare. Jag bara undrar vem ansvarar för att vi skickar våra turister till Klässbo 175. Om någon kan det. Hitta frågan till Claes, du så får han svara. Han kan inte svara den här. Nej. Jag tycker inte det är okej. Okay. Jag tycker inte det är en cykelväg för en barn tar mig. Vi bor efter den vägen på sommaren och vi cyklar inte med våra barn dit. Inget svar. Nej, han var nog lite plötsligt kort. Ja. Men om du vill kan du göra så att du lämnar in frågan skriftligt så får du ett svar i juni istället. Så klart har du förberett svaret. Ja, om det är Claes som kan det område mest. Ja, eller han får ta reda på vem som kan. För att nu är det ju turistsäsong och när man går ut på Arvikas hemsida så får man liksom det förslaget. Mm. Så det är bra att få bort det. Jag skickar skriftligt fråga till oss så kommer han göra på väl förberedd inför nästa fullmäktige. Ja. Så, då är det inga mer frågor anmälda. Finns det någon som sitter och trycker på någon? Nej, då lämnar vi den punkten för idag. Då går vi över till ärendebehandlingen. Och då har vi ärende 93, motionen hundrasvård utanför Sågården från Jan Wettmark, Moderaterna. Och jag föreslår att en hundrasgård i form av ett stängsel om 20-25 meter gånger 10 meter med en grind sätts upp på grönområdet mellan reningsverket och cykelvägen mot Dottervik. Utanför stängslet gör man en hundratriv eller bara ett enkelt förråd med hundplastpåsar som en service för hundägare. Och kommunstyrelsens förslag är att kommunfullmäktige förordnar satsningen på barn och ungdomar i området framför inrättande av en hundraspår. Gärna Olle Fritz, från Wettmark, varsågod. Ja, ordförande. Den här motionen, inte den här, men en liknande motion gjorde jag ju ett år sedan. Då vill jag lägga den här hundrasgården direkt i anslutning till den här bron som är riven. Men då kom det ju upp två andra saker som ställde till det där. Och det ena var ju att Nils Gunnar och kompani ville gärna dra dit Moberg och Hallgrens, den här k-märkta stugan som finns. Och det i och för sig var lovvärt tycker jag, för att den skulle använda fornminnesföreningen använda naturligtvis som, ja. Titta på utställningen och sånt där. Det var inte fel i det. Och så kom det helt plötsligt upp massa djur. Som kom i vägen enligt kommunalrådet här. Och det var också väldigt trevligt och speciellt med tanke på att jag för några år sedan motionerade just om att vi skulle ha smådjur där på Sågudden. Men majoriteten tyckte inte att det var någon bra förslag. Men som sagt, nu finns det ju det, så det är bra. Nu, jag fick ju nej på det här. Men det fanns ju ändå någonting jag kunde förstå att okej då. Jag tog upp en jämnmod
Och så gick jag en ny promenad och tittade och så då lämnar jag området och går över Viksälven eller bron och så har vi det fina reningsverket på vänster sidan och stigen till Dottervik där. Och däremellan är ett område som ser inte speciellt trevligt ut. Stort. Men där kommer ju på en idé att där lägger vi naturligtvis en hundrastgård. Och det har jag gjort. Jag var där och tog bilder också som ni ser i handlingarna där. Och jag tycker verkligen att detta passar då för att ha en hundrastgård. Det är många äldre som bor i innerstan. De är ute och rastar sina hundar här på dagtid. De kanske inte kan springa så mycket med hundar precis, men då har man ju möjlighet att man kommer. Går över älven där när de har passerat såguden. Kan gå in i en hundrastgård, de får springa 10 minuter, en kvart där och sen så även hundra kanske nöjda och så lika som matte eller husse. Och man drar sig tillbaka till sin boning. Men det blir ju återigen nej, vilket jag är väldigt svårt att förstå. Det är ju en väldigt konstig motivering till det också, men kan vi återkomma till. Och det kan ju inte vara någon ekonomisk orsak heller, med tanke på de resultat som vi har haft i kommunen då. Så att, ja, jag tycker det är väldigt underligt egentligen att man ger avslag på detta här. Så att, jag vill yrka bifall till min motion och jag hoppas att fullmäktige och majoriteten lyssnar på mig idag och då skulle jag bli väldigt glad nämligen. Tack! Tack tycker jag. Efter det så är det Ingela Jonsson, förlåt mig, och Centerpartiet. Ja, det blev två promenader för mig. Som man kan se i svaret här så finns det ju egentligen inte så stora hinder för att göra en hundrastgård. Jag tycker ju att det är ett väldigt speciellt svar att man sätter barn och att man håller på och ska ha barn och ungdomar i området. Och av den anledningen så ska man inte ha en hundrastgård där. Jag kan förstå om det kan finnas andra anledningar till att man inte vill ha en hundrastgård där, men att man inte ska kunna ha en hundrastgård för att man ska ha verksamhet för barn och ungdomar. Så jag tycker ju att man ska se över det här svaret en gång till med tanke på den skrivningen som är i slutet där, så att jag äskar återremiss. Tack så mycket Ingela. Då är det Peter Joanzo. Varsågod. Peter representerar Moderaterna. Ordförande. Ja, vi får väl ha för Ingela att det är hundarna som ska vara i rastgården och barnen kan vara i lekparken som Kinberg gör. Men det var inte det jag skulle säga utan jag och Mona, när vi var ute med framtidsutredningen så var vi faktiskt och besökte Brukshundsklubben. Och då fick man göra på alla fall att vill man röra på sig motionellt så ska man ha hund. För det är bra, då får man vara ute och knalla och i alla väder, ur och ut. Då var inte den här frågan uppe. Då hade inte jag motionerat om den. För då skulle jag klart att då vi väl kanske ventilera den med medlemmar där på Brukshundsklubben. Men jag har ändå råkat på några nu efteråt. Ett par stycken som jag har frågat här om vad ni tycker om sådana här hundraskål. Och de ställde sig faktiskt väldigt positiva till det och än mer att de skulle vilja ha en på den bästa kanten av Arvika också. De som bor bort över Prästängen och Rosendal och det skulle också ha möjligheter och inte kanske behöva häva sig ända bort till Såguden. De nämnde det många gånger även om man håller på och dresserar och kör med sina valper och unghundar så det är jättebra att ha en sån hundraskål. De här medlemmarna är ju även med på Brukshundsklubben och i deras undervisning där, men även då på fritiden så tyckte de att det vore jättebra om man kunde ha såna här hundraskålar. Så jag yrkar bifall till Värmlands motion. Tack så mycket Peter. Gert Reimel, varsågod.
Gert representerar Vänsterpartiet. Ordförande, jag vet inte vilken kunskap Jan har om hundar. Han brukar klappa mig in ibland när jag fast det är positivt. Men jag tror inte Jan pratar om en hundrasgård. Pratar man om en område på 200 kvadrat så pratar man om en hundtoalett. En hundrasgård ska vara 1000-1500 kvadratmeter. Och klart, pratar vi om två pekineser som har en toalett så passar Jans område utmärkt. Annars har jag ingenting mot en hundrasgård, men ska läggas på ett ställe där man har plats med 1500 kvadrat, alltså ett stort område, vilket inte det här är lämpligt för. Tack. Tack så mycket. Här har vi Peter Söderström, Socialdemokraterna. Varsågod Peter. Ja, jag roar mig med att googla runt lite grann på hundraskorror och Gert sa ju exakt det jag skulle säga nu att hundraskorror skulle ligga mellan 1500 och 3000 kvadrat, annars är det en hundraskorror. Det var väl inte det som var tanken här, utan det var väl en hundraskorror i så fall. Sen Ingela, det finns barn som är instinktivt rädda för hundar, oavsett om de är fromma som Moder Teresa. Tack för ordet. Tack så mycket. Carina Bönström, Socialdemokraterna, varsågod. Ordförande, ja det är ju fantastiskt, det kan bli så lång debatt i flera år på en lättmark med hundraskård. Alltså, och orsaken frågar du varför inte? För mig är det väldigt enkelt, det är en prioritering. Jag har själv hund och jag ska aldrig prioritera en rastgård till hundar för skattepengarna. Tack. Tack så mycket. John Lafark, replik. Nej, det skulle du förmodligen inte göra, men å andra sidan så är inte du 75 år och kanske har väldigt, väldigt svårt för att bo ut med hundar heller och bo mitt i innerstan, där det inte finns någon annanstans att ta vägen. Ja, med denna kommentar så var talarlistan tom. Nej, Ingla, varsågod Ingla Jonsson. Ja, det finns barn och det finns även vuxna som är rädda för hundar. Så är det. Men tanken är ju här att hundarna är ju kopplade utanför hundtoaletten eller hundrasgården. De springer lösa där inne. Vi kan ju inte skydda för allt och alla. Vi kan ju liksom inte stänga in barnen därför att det finns farliga saker utanför våra hem. Så, talarlistan är nej. Christer Bylund läcktes i denna fråga. Varsågod. Jag är lite imponerad på detta heta ämne. Problemet för Jan är att du har lagt den på fel ställe och gjort den för liten. Annars har du tydligen fått väldigt mycket medfall av dina partikamrater i det här på Fullex. Jag tror att du ska göra en ny motion på det. Samtidigt så kan jag också fundera på, är det ett stort problem att vi ordnar någonting som folk frågar efter? Det kan inte vara stora pengar. Att vi använder skattepengar helt, det är ju inte allt annat. Så det tycker jag är en helt bizarr sak att ta upp. Så att, jag tycker vi har bifall till Jantus motion. Mm. Tack så mycket Christer. Jan Wettmark, varsågod. Ja, det blir som en papegoja är, för det är nämligen så att precis det Christer Bylund gick fram och sa, det tänkte jag gå upp och säga nu, att det var ju väldigt bra att Peter Söderström, det är ju han som ska bli nästa kommunalråd om han nu kanske lyckas vinna valet också. Och då är ju bra att veta att han förordar, alltså han vill ha en sån här hundraskål, men den ska vara betydligt större. Jag är ju ledsen att jag räcker inte till ytan där nere då. Men jag lovar, jag ska hitta en större yta och komma tillbaka. För då vet jag ju att här finns ju all stöd i världen på hemmet sådant. Tack för det. Ja, vi förstod ju tidigare fotbollsplanerna på Vik var ingenting att använda. Okej, okay. Under överläggningen så har vi alltså fått bifallsyrkanden
ifrån Jan Wertmark, Peter Johansson och Christer Bylund. Jag upplevs att en andra instämt utan att uttala sig bifall. Vi har ju också kommunstyrelsens förslag att hålla sig till. Och sen har Ingela yrkat återremiss. Och då börjar vi med att pröva om frågan ska avgöras idag. Och då ställer jag Ingela Jonssons förslag mot att återremiss mot att den avgörs idag. Ska frågan avgöras idag? Ja. Ska vi skicka återremittera den? Nej. Innan vi beslutar att den avgörs idag. Nästa då frågan är om motionen som sig. Och då har vi kommunstyrelsens förslag att den innebär att motionen besvaras med att kommunfullmäktige förordar satsningen på barn och ungdom i området framför inrättandet av en hundrastgård. Motionen avslås mot förslaget om att motionen bifalls. Jag ställer de frågorna mot varandra. Beslutar kommunfullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Ja. Beslutar fullmäktige i enlighet med att vi bifaller motionen? Ja. Finner att vi har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Yes, det räcker fan ordentligt, jag vet. Alla moderater är så. Mot Ingola. Och just. Okej. Okay. Då, klart. Mm. Då har vi nästa ärende 94. Motion om att marknadsföra Arvika som den attraktiva blandstaden för Gösta Fredin, Folkpartiet. Gösta föreslår att en inventering görs av stadens byggnader. Med intressanta exempel från olika epoker presenteras i en app och ett häfte. Materialet används sedan i profilering och marknadsföring av Arvika. Kommunstyrelsens förslag. Fullmäktige konstaterar att Arvikas attraktiva och charmiga stadskärna redan idag används i marknadsföringssyfte för att locka besökare. I denna del är motionen besvarad. Den inventering av kulturhistoriskt intressanta byggnader som efterfrågas finns och ska användas som en grund för vidare utveckling av besöksnäringen. I denna del är motionen bifallen. Jag lämnar ordet fritt. Gösta Fredin, varsågod. Ordförande, jag vill börja med att tacka för svaret, för det är ju i stora delar positivt. Vi som bor i Arvika, de allra flesta av oss, upplever ju att vi bor i en attraktiv stad. Jag tror att väldigt många som besöker oss har samma känsla. Att man åker härifrån och tycker det var en trevlig plats som hade en hel del att bjuda. Men det är klart, det gäller ju då att locka både människor att flytta hit och att de ska fatta att det är hit de kan flytta för att komma till en attraktiv plats. Och vi vill ha hit människor på besök som också ska uppfatta att det där är ett ställe värt att besöka. Det värsta är att vi är inte ensamma här, utan det är väldigt många orter som har ungefär samma känsla, att man tycker att det är attraktivt och man vill marknadsföra sig. Och hur ska man då sticka ut, eller hur ska man då kunna presentera det? Och det är väl det jag försöker ta upp lite grann som en bit i den här motionen. Att vad vi har som kvalitet verkligen, det är ju att vi är en väldigt varierad stad. Jag kan tycka att det är en väldigt lagom stad, att det finns mycket service, men det finns också en närhet man når saker lätt och en trivsel i, inte minst i innerstan, men även i hela kommunen. Och hur ska man då hitta någonting som vi kan sticka ut med och som talar om att Arvika, det är ju den platsen som man gärna ska passa på att besöka eller bosätta sig i. Och då är det väl just det att vi har inte någon exakt sån här profil som vi kan säga att vi är, men den profilen, att vi är en stad med kvalitet och att vi är en blandstad med byggnader och minnen, historier från olika epoker som bitvis och historiskt sett är ganska väl bevarade. Det har vi. Och det är det jag vill lyfta fram. Och jag har ju fått bifall på i stort sett på detta då. Vilket jag tycker är väldigt positivt. Men det jag vill trycka på är, det står ju inte i svaret att man just ska försöka lyfta fram här olika epoker och tala om att för några hundra år sedan har vi några hus, de står kvar som minnen och slut så här väl värda att titta på eller besöka. Och så vidare, och kunna gå fram och se hur den här staden växte fram och utvecklades allt eftersom åren gick. Och så att jag vill egentligen göra det medskicket att när det nu är bifall på den
större delen av motionen att inte tappa bort det perspektivet, för jag tror att många kan uppleva att det är ett intressant perspektiv. Annars är det väl ofta så att man tar en stadspromenad eller hur man gör, så går man runt, tittar lite grann och så får man där det byggnad A, B och C och så följer man med kronologisk ordning på det sättet. Det kan vara intressant, men just att få framväxten av staden, det tror jag kan intressera en hel del personer. Så sammanfattningsvis, tack för svaret. Jag är väldigt glad över det. Hoppas att vi verkligen fortsätter att jobba och tappa inte bort det här med att kunna visa på utvecklingen och att vi har en lång tid bakåt i alla fall har varit en bildning, även om vi inte har varit en stad, för den är ju bara drygt 100 år gamla. Tack! Gösta, talarlistan är tom. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Så har vi beslutat. Ärende 95. Motion om kultur i Arvika kommun från Mona Smedman. Mona föreslår att kommunen utreder möjligheten att ordna en kultur i Arvika. Den kan vara guidad med inspelade berättelser från lokala personer, eller det kan vara en rundvandring i bygden där man själv kan välja vilken bit av kommunen man är intresserad av. Och här har då kommunstyrelsen föreslagit följande. Fullmäktige konstaterar att många besöksmål erbjuder guidade turer och visningar. Att utveckla digitala guidningar kan vara ett sätt för fler att ta del av våra smultronställen. Förvaltningen ges i uppdrag att stimulera besöksmålen, att tillhandahålla guidningar och uppmuntra till samverkan. Motionen är därmed bifallen. Mona Fredman, varsågod. Mona representerar Centerpartiet. Det är söndag morgon. Solen skiner och det verkar bli en fantastisk dag. Gunn och Sven sitter vid köksbordet. De har precis ätit frukost och så grunnar han på, vad ska vi göra idag? Och då kommer de på att i lokaltidningen så har de ju precis läst om att man kan ladda ner små rundturer. Ändra från datorn eller också via en app i sin lilla smartphone. Och de beslutar sig för att det här ska de testa på. Så Gunn plockar fram sin smartphone och laddar ner och Bengt, eller Sven menar jag naturligtvis. Förlåt. Tar vi gör lite massäck så jag har en kaffekarmässäck. Och så här skulle det faktiskt kunna se ut när den här motionen om kultur blir verklighet. Så med den här lilla berättelsen så vill jag tacka för svaret. Yrka bifall till KS förslag samt ge Gunn och Sven möjligheten att lära sig mer om Arvika kommun och bli ännu bättre ambassadörer. Tack så mycket, Mona. Nils-Gunnar Andersson, varsågod. Jag tror att Färnland som fornminnesföreningen då ansvarar för med viss publik framgång men med ekonomisk bakslag, men kommunen har varit vänliga att stötta upp oss, så har vi faktiskt gjort en guidning som man kan lyssna på som tyvärr inte fungerade förra året för det blev störning från motorn. Och detta problem var inte så lätt att lösa, men vi hoppas att det funkar i år. Så då behöver man ingen smartphone utan då får man hörlurar så man kan lyssna på små berättelser om det vi passerar med det tåget. Så i den mån hoppas jag att det ska fungera det här året. Tack så mycket, Nils Gunnar. Bara listan är tom. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Har vi bara ett förslag till beslut? Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Ja. Oj. Ärende 96. Medborgarförslag om att göra stadshuset mer synligt sommartid från Roy Hallén. Och Roy föreslår att något görs för att stadshuset ska bli synligt från stadsparken även på sommaren. Och kommunstyrelsens förslag till fullmäktige är att kommunfullmäktige beslutar att lindarna vid stadsparken ska få stå kvar. Någon som önskar ordet? Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Ärende 97. Medborgarförslag om mätning av avgasutsläpp på Järnvägsgatan från Bengt Erlandsson. Bengt föreslår att kommunen sätter upp en mätare för att mäta utsläpp av bilgaser på Järnvägsgatan. Kommunstyrelsens förslag till fullmäktige. Fullmäktige konstaterar att mätningar av luftföroreningar i gatumiljön redan pågår i Arvika tätort
varför Bengt Erlandssons medborgarförslag anses vara besvarat på ett positivt sätt. Någon som önskar ordet? Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Sen har vi en översyn av kommunens tomtpriser, ärende 98. Och här är det så att en genomgång av kommunens gällande priser på tomtmark har sammanställts i PM. Fullmäktige beslutade den 16 december 1996 att priset på detaljplanerad mark för verksamheter skulle vara i Arvika 30 kronor per kvadratmeter, Edane 15 kronor per kvadratmeter och i Glava 10 kronor per kvadratmeter. Och detta anser man nog behöver uppdateras till liknande gällande priser. I den senaste detaljplanerade verksamhetsåret i Graningen ligger tomtpriset på 175 kronor i kvadratmeter. Och för att få ett sammanhang mellan dessa ytterligheter har ett förslag till riktlinjer tagits fram som bygger på att markpriset anpassas dels till tomtens läge i tätorten, dels läget inom respektive detaljområde. Och kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är: fullmäktige beslutar att gällande prissättning av tomtmark för villabebyggelse enligt upprättat PM ska vara oförändrat tills vidare. Att ett förslag till riktlinjer för prissättning av tomtmark för verksamheter och flerbostadshus enligt upprättat PM ska gälla tills vidare. Att bemyndiga kommunstyrelsen att sälja tomtmark för verksamheter och flerbostadshus enligt de riktlinjer till priserna i upprättat PM och som då fastställs av styrelsen vid varje enskild försäljning. Jag lämnar ordet fritt. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Ärende 99, bokslut 2012 för Värmlands läns vårdförbund. Och det har ju översänts här. Och vi har också fått med revisionsberättelsen. Där kan vi då börja med att konstatera att revisorerna har tillstyrkt att Värmlands läns vårdförbunds styrelse ska få ansvarsfrihet för det gångna året. Och här kan vi notera att Aina Wåhlund och Lisbeth Öjstrand har inte rösträtt i den här frågan eftersom de sitter med i styrelsen. Kommunfullmäktige, att kommunstyrelsens förslag är i alla fall att kommunfullmäktige fastställer 2012 års bokslut samt beviljar förbundsdirektionen ansvarsfrihet för det gångna året. Kan vi gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Ärende 100, slutredovisning, investeringsprojekt in-ut, infrastruktursatsningar. Och här är kommunstyrelsens förslag till fullmäktige att kommunfullmäktige godkänner slutredovisning av investeringsprojekt in-ut i infrastruktursatsningar, projekt nummer 1303 och 1304. Och detta är vår nya tågstation som alla säkert känner till. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Arvika Östra station. Ärende 101, ansökan om förslag till belägenhetsadress för nybyggnad av bostadshus, fastighetsbeteckningen Rexit 141. Och namnberedningens förslag till fullmäktige. Fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Rexit Strandbytorp 1 för fastigheten med beteckningen Rexit 141. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 102. Ansökan om förnyelse till belägenhetsadress för nybyggnad av fritidshus, fastighetsbeteckningen Östernäs 1105. Och namnberedningens förslag. Fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Östernäs Hästhaven 1 för fastigheten med beteckningen Östernäs 1105. Ända till fullmäktiges beslut. Ja. Ärende 103. Ansökan om förslag till belägenhetsadress. Och här är namnberedningens förslag att fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Lövnäs Solänga 1 för fastigheten med beteckningen Grytterud 4-1. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 104. Ansökan om förslag till belägenhetsadress. Och här är namnberedningens förslag följande. Kommunfullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Badberget 1 för fastigheten med beteckningen Klava Brandspol 1.89. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 105. Ansökan om förslag till belägenhetsadress. Namnberedningens förslag. Fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Rådande Lamma
1 Ramba. 1 för fastigheter med beteckningen Rådan 1130. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ansökan om förslag till belägenhetsadress för nybyggnad av fritidshus. Namnberedningens förslag. Fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Fredros, Åsen 1 för fastigheter med beteckningen Treskog 1217. Kan det bli fullmäktiges beslut? Då kommer vi till nästa. Ansökan av förslag till belägenhetsadress, namnberedningens förslag. Fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Vikene Utsikten 1 för fastigheten med beteckningen Vikene 1190. Ändrar vi fullmäktiges beslut? Ja. Ansökan av förslag till belägenhetsadress, namnberedningens förslag. Fullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Fredros, Höglunda 1. För fastigheten med beteckningen Treskog 1-214. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Avsägelse av uppdrag från Olof Lind, Moderaterna. Olof Lind avsägs uppdrag som ersättare i kommunfullmäktige. Och jag föreslår att vi godkänner hans avsägelse och framför ett tack till honom för de många insatser och långvariga insatser han har gjort i fullmäktige. Och att vi ber länsstyrelsen göra en ny räkning för att utse en ny ersättare för Moderaterna i fullmäktige. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Var av ny huvudman i Västra Värmlands Sparbank efter Barbara Hinch. Här vet vi att vi råkade ut för en liten pinsamhet, nämligen att det finns en åldersgräns när man utser huvudmän i Västra Värmlands Sparbank. Och den här håller man nu på att se över om det var så klokt att ha en åldersgräns. Men reglerna är en åldersgräns nu. Det innebar att Barbara inte kunde väljas. Och nu har vi istället fått ett nytt förslag från Miljöpartiet. Och de föreslår att en ny huvudman i Västra Värmlands Sparbank efter Barbara Hinch blir Ferdinand på Malmborg. Kan det besluta detta i fullmäktige? Ja. Sen har vi inkommit en motion om ett projekt som bidrar till att stärka barn och ungas situation från Gert Reimel. Vänsterpartiet, och jag föreslår att denna remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Det har inkommit ett medborgarförslag om ett utegym från Victoria Alvarsson. Och jag föreslår att det remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Det har inkommit ett medborgarförslag om en rasthage för hundar från Dorothy Linder. Och jag föreslår att med tanke på de antal beslut jag tagit i den frågan, är det okej om vi remitterar till kommunstyrelsen för beslut? Ja. Kan vi remitterar till kommunstyrelsen för beslut, kan vi göra så? Ja. Hänvisning till de Jans på alla otrevligheter i detta ärende. Det har inkommit ett medborgarförslag om Brunsbergs tågtunnel från Börje Georgsson. Jag föreslår att det remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har en rapportering av ej verkställda gynnade beslut och det kan föreslå att den läggs till hand med godkännande till handlingarna. Kan det bli fullmäktiges beslut? Vi har ett anmälningsärende och det är Region Värmlands revisionsberättelse för 2012. Jag föreslår att den läggs till handlingarna. Kan det bli fullmäktiges beslut? Vi har en del extra ärende. Och det första då en motion om förbud mot halal och korserslaktat kött i Arvika kommun från Leif och Liv. Och jag föreslår att det remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Sen har vi ett medborgarförslag om väg till motionsspåret på Ingestrand från Mario Andrés Karlsson. Jag föreslår att det remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Sen bara tomt för mig. Jag har fått ett svårt på Ingelas fråga. Okej, okay. Det känns okej. Okay. Kan vi tillåta Claes läsa upp det svaret? Ja. Ja, varsågod. Det är bra att ha känsla om man är i håll och inte kan svara. Men det är så här att när man ställer sig i kö i bostadsbolaget så får man ett poäng. Man får en poäng per köpoäng per dag man står i kön. Sen är det så här att och när man står där i kö så lämnar man intresseanmälan på en lägenhet. Och det måste jag alltså göra personligen. Alltså i det här fallet har väl den här kvinnan som du berättade om
sagt att den där lägenheten är jag intresserad av. Och det här var väl en, har man då sagt så här att man kan göra så här. Och då är man då bland de fem som har de flest poäng, då kan man då få en fråga. Är du intresserad kring lägenheten? Och då har man haft den ordningen att den som då säger stopp då, man har först tagit en personlig grej, man tittar lägenheten, det är intressant. Man anmält sig, då har man då vid tre tillfällen har man då sagt att man då kan säga nej, annars blir man, säger man då nej tre gånger, då kan man bli avstängd i tre månader innan man kan börja anmäla sig på det. Men det krävs som sagt på det här, och jag kunde inte det själv, det måste jag erkänna. Men nog tycker jag det här, om jag då gör en aktiv åtgärd att jag själv söker, då har jag väl gjort ett tag i ställning, kanske läget det borde varit intressant. Och i det läget då, det är så man har gjort detta. Och jag har själv personligen har inte sett detta som ett problem. Jag har inte fått det som skulle vara ett stort problem just den där delen. Just andra delar i kö och liknande, för jag får lägenhet ibland. Det får fler samtal. Men det här har jag inte fått någonting om. Men det innebär alltså att man kan säga nej tre gånger om man står i kö. Annars kan man bli avstängd i tre gånger. Tack så mycket. Vill du lägga någon kommentar, Ingela? Så varsågod. Ja, men det är bra, det klarnar en del. Bara en fråga jag får i huvudet. När du blir avstängd de här tre månaderna, har du ändå kvar dina poäng när du går tillbaka sen? Ja. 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 Jag vill då lägga frågan och svaret till handlingarna. Ja. Med det, tusen tack ska ni ha för ikväll. Snart har vi juni skolmäktige framför oss. Kan jag komma tillbaka? Det är klart. Men nu valde vi en och då tänkte man att vi skulle gå ut och säga att man inte...